Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. Hej damer och herrar! Hej! Som ni säkert sett så har det ju börjat snöa i Stockholm. Ja. Och vad innebär det? Ja, det är jul. Det är jul. Det är jul allesammans. Exakt. Så nu tänkte jag och Jonsson dra iväg till skogen och hugga ner ett träd. Ett träd? Vad för träd? En julgran. En julgran? Det är jul. Men jag tänkte pynta i skogen. Ja. Nej, pynta kontoret. Så nu kör vi. Ja. Det var soft om den här yxan alltså. Den är säkrad. Den är säkrad. Gamla Bettan. Hur fan ska vi komma ner? Vi får glida. Nej! Pappa! Nu har vi alltså hittat en gran som är, alltså den är inte jättefin, men vi får ta den ifall att vi inte hittar någon annan. Ja. Nu ska vi börja ge oss ännu längre upp i skogen. Här är våran grans, reservgran. Den är ganska stor, men vi tänker att vi kan ta toppen kanske. Ja, det blir så. Vi får se. Vi ger oss in ännu längre. Vad är det granar där framme? Ja, jävla nice. Oh, ja, det är asmycket granar. Jag hittade en granfest där. Jag hittade en granskog, grabbar. Den där är rejäl. Ja, men jag tycker vi hugger den. Fast toppen är fin. Toppen är fin. Man får tänka på toppen bara. Vi vill ha en liten gran i kullen. Ja, men vi hugger av toppen. Kolla hur stor den här är för fan. Det här är en riktig jävla gran ju. Ja, det är det vi vill ha. Nej. Det där kan inte vara en gran. Nej, det kan inte. Den där bredvid den då. Den är det är en julgran. Den är perfekt. Den är perfekt. En julgran. Jag har hittat en julgran då med det här där. En fucking julgran. Ska jag ta första hugget? Ja, det kan du göra. Nu ska jag få, men hörru, kan jag få håll lite svängrum på dig nu? Ja. Timma! God jul! God jul! Så där, då har vi alltså julgranen, jag och Jonsson kapade bakom oss. Den står precis här och nu har vi köpt hur mycket julpynt och grejer som helst. Så vi tänkte bara lägga, alltså den är ganska ful. Så vi tänkte ta jättemycket på den. Så att den blir dränkt av vackra skapelser. Kalle! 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 Är ni beredda? Vi är beredda. Light it up, håll. Tagning 1, 2, action. Wow, det är sjukt jävla lysa nu. Ja, jo. Fast jag tror att det är så mycket. Den är en rolig ändå. Ja, men så mycket. Det är en julgran. Ja, det är en rolig gran, killar. Så har vi även en till sak som ska på vår julgran. Julgran. Wow. Och det är de här. Spira. Big candy spira. En candy spira. Jag vet inte, man måste hänga den på något ställe där den är. Nej, kulan, nu förstår du allt. Den är tung. Jag har förstått julen. Nej, jag vet inte. Så, här är han. Och sen hänger den här. Man måste ju se den. Den är ganska bra. Ja, och det sista man gör när man har pyntat färdigt granen, det kanske viktigaste, det är ju självklart att sätta på spiran. Men även att döpa granen till någonting. Och jag har valt att döpa våran gran till granen Alex. Let it snow, let it snow, let it snow. Var är vi någonstans nu, Jonas? Nu är vi på Comic Con och vi är här i samarbete med EA Games. EA Games, exakt. Vi ska testa att spela deras nya spel Titanfall 2 som de precis har släppt. Och så tänkte vi gå runt och kolla lite vad man gör här. Exakt. Ja. Kolla vad allting har att erbjuda här på Comic Con. Ja. Vi är här på Titanfall i Titanfall-monten. Yes. Och jag ska få testa en rolig hjälm. En sån som de i spelet. Oj, oh, jävla vad stor den är. Här är den. All right. Ja. Det är den här rackan. Ja. Oh, hello. Ser jag farlig ut? Alltså, ser jag läskig ut? Du ser läskig ut, ja. Hej då, Jonas. Hej då.
Nu gick Jonas iväg med sin hjälm, jag vet inte var han tog vägen. Men jag tänkte i alla fall lira lite Titanfall. Jag lirade ettan och jag tänkte testa lira tvåan nu. Det kan bli intressant. Kalla, det finns massa olika, det är Bounty Hunt, Mixtape, Amped Hardcore, Pilots. Jag vet inte vad som är bäst. Jag tar det här. Jag har ju faktiskt aldrig spelat det här förut. Så det ska bli kul. When you say my name, but thinking of her. Kolla, trycker jag här. Då kommer min Titan komma. Eller? Nej, ja, det kommer kom en Titan och åt upp det. Jag var faktiskt sämst. Men det var första gången jag lirade Titanfall 2. Jag och Kalle ska ju faktiskt lira det hemma sen. Och det kommer du kunna klicka, om ni klickar där så kommer du kunna se det när vi sitter och lirar på PC. Jag tar ingen bild, jag filmar. Jag skojar bara.